Värmeflödet ifrån avloppet är ju ett värmeflöde som man traditionellt sett inte har tagit hand om ur en byggnad. Man tar ju tillbaka energi från frånluften till exempel, men det har liksom inte kommit till också avloppet. För det har ansetts vara en ganska liten del av byggnadens totala energibehov, det här med varmvatten. Och, ja, man har helt enkelt struntat i det och sett det som spill. Men det är ju inte spill. Det är ju energi som vi kan använda till någonting bättre än att värma upp marken. Och särskilt när man ska jaga sig neråt med nära noll energibyggnader så blir ju det här värmeflödet väldigt viktigt att ta vara på. Och dessutom så ska man ju se till att använda de energiflöden man har till det som de faktiskt kan användas till. Så istället för att värma upp varmvatten till exempel med elektricitet eller fjärrvärme så kan man värma en bit med spillvärme istället. Målsättningarna i projektet är att lyfta upp den här tekniken, för den har inte varit så känd. Det är en väldigt enkel teknik egentligen, och den har ju, som jag sa, den har ju använts inom industrin tidigare. Men det saknas kunskap om hur tekniken fungerar i byggnaden, i systemen. Och det saknas också kunskap om vad som händer på lång sikt med de här värmevixlarna. Och det betyder att det är väldigt få fastighetsägare som vågar satsa på tekniken. De vet helt enkelt inte vad de kommer få för miljöeffekter och pengar tillbaka. Framförallt pengar, gissar jag. Och det vill vi ta reda på. Jag är ju industridoktorand på KTH. Och det betyder att jag är anställd av ett företag som heter Inex Internationell Exergi. Så de betalar min lön, så på så sätt så finansierar ju de den här forskningen. Det är helt enkelt för att ja, men de säljer ju de här produkterna. Och de tror på sin idé, men har inte mätdata som kan backa upp och hjälpa dem att övertyga andra om att det här är världens bästa idé. Inex behöver ju helt enkelt veta, men funkar vår produkt och kan vi förbättra den? Och samtidigt så blir det ju forskning av det då. Internationellt sett så det finns lite olika typer av spillvattenvärmeväxling för just bostäder och hotell. Bland annat i USA och Kanada, men det finns runt om i Europa. Det är inte jättestort och skalan har väl hittills kanske fokuserat på enfamiljshus om man ska prata om bostäder då. Men det vi gör är att skala upp det lite då till flerfamiljshus och det blir en annan grej då helt enkelt. Andra utmaningar, andra sätt att ta vara på energin. Ja, den här tekniken skulle man ju kunna använda på så många fler ställen än vad den används idag. Och det är därför vi håller på att ta fram de här resultaten då, som alla vill se innan de vågar installera det. Och egentligen, både i nybyggen är det ju jättelätt att stoppa in värmeväxlare på alla längder och bredder. Men det funkar också rätt bra i renoveringar, och där har vi faktiskt det största behovet av att plocka energi, till exempel i miljonprogrammet. Så det finns en jättestor potential när vi väl kan visa att det här funkar och det är värt det.